älskvärd. Är jag en människa med själ? Intuitionen säger annat om världen är kvävd. Och mina fötter römmar jämt, har försökt att gå en egen väg med drömmar som hjälp. Men bördan finns än och den slingrar sig omkring mig som ångesten på natten, små timmarna av tvivel. Är frågvis och full av iver, men inget positivt i det när man aldrig är lugn i sinnet. Ovissheten skrämmer upp mig till den milda grad att jag bildar hav och frågor men får inga svar. Jag vill att min vardag ska kunna skildras bra. Vi blickar bakom 30 år och känner att allt blir av. Undrar vad som väntar bakom pärleporten. Är det ett verb så har säkert någon redan gjort det. Och de säger att de goda dör tidigt, men fast du lever länge blir inget av det givmilt. Jag vill lyssna på beats och pilla på texter med polare, men finner ingen tid för jag ligger efter i skolan. Och varje dag samlar jag mod, ändå tvivlar jag. Sen är det 700 poäng i IG och samlat betygsdokument. Jag prioriterar fel och litar på komfort, och den långsiktiga planen känns alldeles för långt bort. Jag är skuldfri just nu, men planerar att skuldsätta så jag kan plugga i veckan och fylla helgen med bullfester. Och varje gång jag blickar upp regnar det ner. Den enda lyckan som existerar är den pengarna ger, vilket inte är mycket. Livets manicker får mig att känna mig styrka, precis som livet på kryckor. Ännu en dag utan cash. Jag får skippa lunch och glömde schemat där hemma och tappa mina sikt på bussen. Jag har min iPod, döda tiden i hålen, är hungrig. Vill inte fråga men kan jag låna en hungrig.